plats och välkomna till en ny kalenderöppning. Och jag är så taggad på det här. Den här är nämligen Camilla Pil Cosmetics deras adventskalender 2023. Och om ni har sett mina tidigare år med adventskalender, så vet ni att den här brukar inte vara speciellt bra. Men i år så är den 24 luckors adventskalender, vilket för det första är första gången. Och för det andra, den här är så tung. Och om jag tjuvkikade korrekt så är det här bara fullstorleken här. Den heter 24 Beauty Secrets. Och det känns som att den här är, det står liksom Camilla Pil Cosmetics X Ezra Rain kanske, jag vet inte om jag vågar läsa på baksidan ifall att det är några spoilers på den här. Men den här är också helt sjukt, jag ska bara ta bort den här sliven, helt sjukt, sjukt fin. Alltså det här är en av de finaste kalenderna jag någonsin har sett. Jag har köpt den här på Lyko, så den finns på Lyko att köpa, och jag kommer givetvis att länka den här nedanför. Men ärligt talat alltså, wow, den är så otroligt vacker gjord, och jag är så taggad på vad innehållet är i den här. Camilla Pil är ett norskt skönhetsmärke, och jag är som sagt orimligt taggad. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Så här år så öppnar jag jättemycket adventskalender för att du ska kunna spendera dina pengar på någonting trevligt till dig själv eller en vän eller en familjemedlem. Och resten av året så gör jag jättemycket skönhetskontent på det här på YouTube, Instagram och TikTok. Men jag vloggar också en del, vi resevloggar också en del, och jag kan garantera att jag har en väldigt rolig YouTube-kanal. Så jag tycker definitivt att ni ska trycka på prenumerationsknappen om ni vill se mer. Men nu då ska vi alltså öppna den här och alltså kolla vad fin den är. Jag lämnar alltid en reklamlänk till alla YouTube-videor nedanför i beskrivningen. Och det är alltså helt enkelt en reklamlänk där jag tjänar en liten slant på om du handlar. Nu är det jag kan kalendra här under mig. Där jag tjänar en slant på om du handlar en julkalender eller någonting annat. Nu öppnar vi, och jag gillar det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24. Och det gör mig så glad, för det betyder att jag slipper att leta. I lucka nummer 1 så har vi Camilla Pil Cosmetics Setting Spray. Och det här är en fullstorlek. Det här är, ska se här, en uppfriskande setting spray som håller makeup på plats. Och den är i full storlek. Jag visste bara att den här kalendern skulle vara mycket bättre i år än vad den varit tidigare. Och det gör mig så orimligt taggad. Och den här kostar ungefär 1700 kronor. Och om det är som jag misstänker majoriteten fullstorlekar i den här, då är det ett enormt bra pris. I lucka nummer 2 så har vi ytterligare en full storlek. Och det är deras handkräm, glow hand cream with a hint of glow, ultra rich, leaves hands silky soft. Vad doftar det då? Kom igen. Jag älskar handkrämen, här luktar jättegott. Väldigt milt också. Väldigt spännande. Okej, handkräm, setting spray. Låt oss fortsätta så här bra. I nästa så har vi en borste, och ni vet ju att jag älskar att få sminkborstar i kalendrar. Jag älskar, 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 och det ser ut att vara en snedskuren pensel. Jag har testat otroligt lite ifrån det här märket. Jag har testat någonting, men otroligt lite. Oj vad fin. Det är så här soft matt handtag. Väldigt, väldigt mjuk och härliga. Den här måste vi nog spara. Jag älskar att testa nya penslar och så. We need to try that, I think. Ska se om jag kan stoppa tillbaka den på sin plats i lilla kartongen. Och som vanligt, om ni ser någonting, för jag tror, misstänker att det kan vara en del smink i den här. Eftersom det heter Camilla Pil Cosmetics. Heter inte det? Jo, Cosmetics, ja. Även om de har hudvård och så. Så räknar jag med att det kommer vara rätt mycket smink i den här. Och vill ni att jag testar det igen nu så här? Testa smink från adventskalendrarna, så gör jag absolut det. Det kommer börja komma sådana videor när säsongen börjar och mynna ut lite. Lucka nummer 4. En creamy blush stick i You Make Me Blush i färgen. Ja, färgen heter nog You Make Me Blush. Har jag inget vass här som jag kan använda? Jag var inte tillräckligt vass. Det här med att öppna saker, hörni. Om jag ändå bara hade en liten kniv här. Fast jag får inte lämna unsupervised med knivar, hörni. Ska vi se här. Okej, superfint stick. Oj, den var lite sönder för den är upptryckt i toppen. Men gud, kolla vad mycket blush. Jag älskar ju krämprodukter. Och det här är så mycket produkt. Alltså,
Den här kommer man ju använda för alltid typ. Okej, så fin färg. Hur många gram är det? 15 gram blush, du vet. Jag kan fucking blusha för alltid. Kul! Okej, lucka nummer 5. Där har vi Creamy Highlighter Palette. Den här har jag testat, eller i alla fall en variant av den här. Jag är ju osäker då på om det är exakt den här. Jag måste ta upp och se hur den ser ut. Jag är osäker på om det är exakt den här. Jo, men det har jag. Det här är alltså en kräm highlighter palett, också jättefin på ögonen. Den här testade jag, om inte jag missminner mig, i en testa smink från kalendrarna förra året. Osäker på om det är exakt den här, men jag tror det. Och de är i alla fall jättefina, även på ögonen. Så, that's nice! En liten palett också. Jag tror att jag har rätt när jag säger att det bara är fullstorlekar i den här. I lucka nummer 6 så har vi en bronzer med 4 shades. Det är också nice. Jag undrar om de är som olika pans eller om de liksom är sammansvårdade. För 4 shades, om det bara är mörka nog så kan det, är ju det riktigt bra val i en adventskalender. Åh, var är min spatel? Vem har snott den då? Här borta har jag ett örhänge. Som jag tydligen har tagit av mig här. Åh nej, nu byter jag örhänget. Och kräpp. Och kräpp och kräpp. Jaja, är det spårades? Vi ska se här nu då. Sunset Glow Bronzer. Okej, det här är faktiskt enligt mig mer av en... Det här är definitivt en bronzer i en färg. För att du får nog spåla ihop allihopa. Men jag skulle säga att det här är mer av ett rouge bronzer. Men kolla vad fint. Det är en mattare blush. Eller mattare bronzer. Satin blush. Skimrig bronzer. Och en ljus highlighter färg. Ser jätte, jättefin ut. Älskar ju inte att få... bronzer. Med det sagt så kan man säkert använda den här på ganska många hudtoner som ett rouge. Jättefin. Specially for my skin color. Okej. De första 6 luckorna. Ljuvligt. Vi fortsätter så tycker jag. Sen har vi en liten sheetmask. Puppy Love sheetmask. Vad är det jag ser? Puppy Love with cute puppy print. Menar du att det här är en... Är det hundar? Oh my god, det är hundar på... Själva sheetmasken, alltså jag måste testa den. ASAP. Plumpande och firming sheetmask. I love! Lucka nummer 8, där har vi en till. Antistress med koala print, lägg av! Camilla P Skin Antistress sheetmask med cute koala print. Man ser printet, det är jättelitet på den här sidan. Oh my god. De här kommer 100 miljarder procent få stanna hos mig. För jag måste vara en söt koala. I have to be a cute little koala. Okej, okay, love. Vet att jag älskar sådana där supertöntiga saker. Här har vi någon typ av pinna. En eyeliner har vi fått. I black. Black är luring. Undrar om den är flytande eller om det är en kajal. Det ska vi nu ta reda på. Jag tror att det är en kajal, men så. Oh, just det, de har ju de här handlesen så att man vet vad man ska hålla någonstans. Och det är en svart kajalpenna i gelform. Jag är ganska säker på att vi fick en sån här förra året, fast jag är inte säker på att den var svart. Exciting, svart kajalpenna. Tio! Camilla Peel That Perfect Mascara. Också full storlek. Alltså gud, nu känner jag verkligen att vi måste testa lite Camilla Peel, eller? Look at it, that's beautiful. Jag vill inte bryta den för att köpa den för då börjar den torka ut, men oj, 8,8 ml. Det är riktigt bra. Och en fullstorlek mascara. I'm excited. Jag tycker definitivt att vi ska testa lite av det här sminket. Lova att skriva vilka produkter ni är mest sugna på, så tar jag liksom dem i första omgången med att testa smink från kalendrarna. Sen har vi återigen en skin och det är deras eye gel serum with hyaluronic acid. Det här är alltså en fullstorlek igen och det är alltså en ögonkräm, gud, jättefin förpackning. Eye gel serum ultra moisturizing. So excited! Gud, jag vill verkligen veta vad ni tycker är mest roligt av det här. 12, här har vi en hand sheet mask, hand mask gloves. Jag ska bara vända på de här, det är för att jag ändå ska veta vart det är. Det här är Hand Mask Gloves Moisturizing Hand Mask med oatmeal och shea butter. Det är alltså sådana här som små handskar som man sätter i. Gillar. 13. En sheet mask with a cute unicorn print. Alltså är det bara jag i hela världen som älskar
alla såna sötdeller. Och de här är också för eran information gjord i Korea. Och ni vet ju att koreanerna är överdrivet bäst på shitmask. Alltså det finns ingenting som koreanerna, möjligtvis att japanerna också är väldigt duktiga på det, men Sydkorea is the way to go. Exciting! Också ett jättekul sätt att, ni vet, dryga ut lite för dem hur mycket den här kalendern kostar att göra. För hittills har vi bara fått fullstorlekar och de måste givetvis göra lite vinst någonstans. I nästa så är det Shooting Star iPads. Och det är alltså såna här, de ser ut som shooting stars under, under eye patches. Hydrating och de-puffing. 15. Oj, en jättestor pensel. Jag älskar det, bronzer brush. Oh my goodness. Tänk den här på kroppen. Okej, älskar. Älskar. 100 miljoner % it's staying with me. Wow, den är jätteskön. Okej, den där måste vi testa tillsammans med solpudret som vi fick förut. For sure. 16. Här har vi återigen en fullstorlek. Vad händer? Det här är den typen av kalendrar, hörni, som jag önskar att alla företag gjorde. Camilla Peel, deras Moisture Boost Cleansing Gel. Och det är alltså en rengöring till ansiktet med hyaluronic acid, niacinamid och bakuchiol. Den funkar tydligen både att ta bort smink med och annan ytsmuts. Jättenice förpackning också med en airless pump. Love! 17! Vi har en till fullstorlek och den här är enorm. Camilla Peel Skin, eller Camilla Peel Skin Overnight Face Mask. Det här är alltså en återfuktande nattmask och den här jäveln är enorm, 125 ml. Fatta stort det är, eller älskar. Jag drack på då ett tjockt lager några gånger i veckan och sovit med. Givetvis en stund innan det går längre så att det sjunker in lite. Så man vaknar plumpad och återfuktad. Den här är lika stort som mitt huvud. Älskar. I lucka nummer 18 så har vi en deodorant. Eller en antiperspirant om man ska vara exakt. Och det är Camilla Peel Cosmetics antiperspirant Deo Roll-On. Luktar blommigt. Very nice. Kul mix hittills. I lucka nummer 19 har vi ytterligare en fullstorlek. Vad händer? Vi har på riktigt fått en hel serie här nu. Vad händer? Det här är Beauty Moisture Boost Ultra Moisturizing Gel Cream. Och jag måste öppna den. Det är det här med att det är förseglat. Det är bra i och för sig. Att det är det. Oj, nu tar jag sönder de här örhängena helt. Det kanske inte var den bästa strategin. Inte den sämsta strategin jag haft heller om jag ska vara ärlig, men inte den bästa. Åh, ta väl ett lipgloss som ligger här då. Tack. 50 kan man alltid räkna med. Det här är alltså en, den är också enorm, 50 ml. Vet du vad den här ser ut som? Förpackningen och allting, jag ska se om konsistensen på, ja. Den här ser ut precis som Clinique's Clinique's Moisture Surge som jag absolut älskar. Gud, aqua, glycerin, niacinamid, spännande, okej. Jag tror att vi måste testa lite hudvård när vi har tillfälle så måste vi nog testa lite hudvård från Camilla Peel också. Full storlek. Nu har vi de sista 5 luckorna här längst ner, jag hoppas att ni ser någonting alls. Och i lucka nummer 20, oj den här går du inte att få ut, så har vi också något jättestort. Vi har fått torrschampo, jag älskar torrschampon. Det står Dry Shampoo Instant Hair Refresh. Och det är Adds Volume, Body och Texture. Så det här är ett lite texturerande torrschampo. Och älskar torrschampo, jag kan inte leva utan torrschampo. Mitt hår blir dunder fett på en minut typ. Älskar, okej. Torrschampo i full storlek. I lucka nummer 21 så är det en till hårprodukt, tror jag. Och det är deras, nej, Shower Gel Foam, Refreshing och Invigorating. Luktar supersmaskens, älskar också såna här shower foams, de är så himla härliga, oftast väldigt återfuktande och goa tycker jag. Skojs luring, 22. Där har vi en till miniborste, Blender Brush.
Jag älskar ju inte minisar. Alltså så här med korta skaft. Dock kan ju det vara nice typ i handväskan och så, men det är inte min favorit. Jag föredrar då de längre handtagen, för annars tycker jag att det är så svårt att hålla koll på. Det står bara Ultra Soft Beauty High Quality Vegan Synthetic Hairs. Kvaliteten ser fin ut. Näst sista lilla luckan. I näst sista luckan så har vi Deep Cleansing Cleansing Cream Foam. Och det är alltså en cleansing cream foam som har ett rengörande skum med en milt exfolierande effekt som avlägsnar orenheter utan att påverka hudens naturliga fuktighet. Spännande! Spännande, spännande! I full storlek! Och i sista luckan så är det Exfoliating Face Scrub, också då i full storlek. Och det är en exfoliering med både, nu ska vi se här, jag vill bara ta reda på, ja, det är med både fysisk aktion, förstår ni, och syror liksom. Så det är nice. Och det här är en jättetrevlig adventskalender från Camilla Peel. Som sagt, de tidigare åren har det varit det har varit och det tycker jag är jättekul att de har tagit det med sig. Otroligt rolig mix. Bra med smink, bra med hudvård, bra med kul med lite hårvård, verktyg, kitmaskarna. Superrolig mix, punkt och stilla. Jag har ingenting att säga. Kalendern är också jättefin, bra pris. Verkligen en superspännande adventskalender om ni vill testa er ett litet nytt märke i december. Jag lämnar givetvis en reklamlänk här nedanför. Om ni vill handla den, ni handlar den som sagt på Lyko. Och sen så tackar jag för mig idag. Hoppas att ni trycker på prenumerationsknappen om ni är sugna på en liten adventskalender, spellista, eller om ni vill se skönhetscontent året runt. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.